wszyscy. Kontakt między motocyklem Mateusza Borowicza i Krystiana Pieszczka. Tam 37 do 35 prowadzą Bydgoszczanie. Startowali Henka Gustafsson, do tej pory niepokonany, ale jest na drugiej pozycji Piotr Baron. Trochę niebezpiecznie, jakże tam ciasno. Trzech zawodników, no właśnie, proszę Państwa, bardzo blisko siebie jechali ci zawodnicy. Oczywiście wyścig przerwany. Wojciech Załuski, kiedy zorientował się, że wyścig przerwany, natychmiast dał znak Jackowi Gomulskiemu. No a na torze leżą i Piotr Baron, i to ramy. Zobaczmy, jak doszło do tego upadku. Piotr Baron tu miał trochę kłopotów z utrzymaniem się na motocyklu. Henka Gustafsson bardzo odważnie zaatakował. Już tutaj coś się niedobrego działo. Chyba otarli się o siebie obaj zawodnicy. Jeszcze wjechał tutaj Wojciech Załuski. Zabrakło miejsca dla trzech. Wojciech Załuski przesmyknął się do przodu. Natomiast i Piotr Baron, i Henryk Gustafsson spadli z motocykli, przewrócili się. Bardzo bolesne to musiały być upadki. Henka Gustafsson dodatkowo jeszcze został potrącony przez upadający motocykl. No i znaleźli się obaj na torze. W tej chwili spoglądam na płytę stadionu. Obie karetki nadal przy zawodnikach, ale już widzę. Med det femtitet, Nikos på innerbanan, Jonasson bana 2 allra längst ut, Aspegren. Ja, nu är det tajtare. Det var lite armbågning där. Ja, det är tufft. Så han får Jonasson, och Jonasson en kull. Det var en riktig batalj. Ja, nu har han. Och då blir det att han söker reta, samtidigt såg vi fick. Nu ska vi se om vi kan ta det hit till mål. Ja. Det är femte item med tre förare, Nichols, Jonasson och Aspegren. No, Jonas. Oj, så det är Nichols. Oj. Aj. Nej, det här var ju skottsfel. Han gav inte vika, så det är. Nej, det. Hoppas för guds skull att han. Nichols och Jonasson krokar ihop igen, och en vådlig luftfärd för Nichols, och Jonasson får ju handlöst in i luftstaketet. Nu får det vara slut på de här incidenterna. Jonasson tar ju starten där och går in där, men skott ska armbåga sig förbi där, och aj. Jag hoppas för guds skull att inte någon. Såg ut som han kom på sidan av cykeln också, att han inte fick den på sig på något vänster. Skott fick ju en riktig luftfärd, men han fick ju ingen cykel på sig någonting, så att, eller nej, han klarade sig. Så Jonasson har det ju. Aj, han slog i bakhuvudet när han ramlade av cykeln också. Ja. Ja, vad säger Mats och Peter, ni som står där i första kurvan? Ja, jag tappar nästan rösten. Jag tycker, vad fan, nu har de faktiskt, ursäkta, men haft tre omstarter och varit på varandra. Och så. Att han inte är allvarligt skadad. Ja, det är otäckare, alltså, det som har kunnat vara. Ja, tittar man på banan ute nu, så var det faktiskt till och med så att Jason Kramp var riktigt irriterad på Scott Nichols. Då är det nog någonting som man har reagerat för, tycker jag. Thomas och Jonasson är utesluten. Jonasson utesluten? Ja, så har Gardell gjort bedömningen, och Scott Nichols känner.